Häröntan. Hörö. Ja, oj. Oj, det ska komma fort. Det ska komma fort. Oj. Oj, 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 Anton. Vad var det för roligt? Det var någonting jätteroligt. Och så kommer den upp här. Ja. Kommer du upp här, Anton? Ja. Oj. Kommer du med här då? Oj, oj. Det är en duktig liten Anton. Han är bra på att simma. Och så dyker vi igen. Så dyker vi. Kolla. Kolla. Kom du lilla, lilla Anton. Kom då. Under the sea. Du. Havet är djupt.